Jag heter Lisa Österling. Jag jobbar som lärarutbildare på institutionen för matematikämnet och de naturvetenskapliga ämnenas didaktik på Stockholms universitet. Där undervisar jag i ämnesdidaktik i matematik, alltså det som rör undervisning i matematik. Jag undervisar också i VFU-kurser, det som är den verksamhetsförlagda delen av utbildningen som är ute på skolor. Det största ämnet som ni läser i KPU-utbildningen är VFU, alltså den verksamhetsförlagda utbildningen. Den utgörs totalt av 30 högskolepoäng. Ni läser en kort kurs i VFU redan första terminen, en liten längre kurs under andra terminen och en lång VFU under sista terminen. Och det är en tydlig progression mellan de här kurserna. Vi förväntar oss inte att ni är färdiga lärare när ni gör VFU 1, utan då får ni gå med en handledare och auskultera och observera hur den handledaren lägger upp sin undervisning. Och i den mån ni känner er redo så får ni ansvara mer och mer för den egna undervisningen. I VFU 3 däremot, där behöver ni vara redo att själva planera ett större avsnitt och ta ansvar för en större del av undervisningen. Studenterna som läser på KPU-programmet är en stor blandning. Det är både tidigare ingenjörer, det är disputerade naturvetare och det är folk med väldigt olika bakgrund och olika ålder. Så det brukar vara en väldigt inspirerande och lärorik grupp att gå i. Studenterna brukar beskriva efter utbildningen att de verkligen har utvecklat både sitt ledarskap och sin undervisning, men också att de har utvecklats som personer och fått tänka och prata mycket om svåra frågor kring ledarskap, kring etiska ställningstaganden och kring relationer mellan människor. Och inte minst kring sina ämnen och synen på kunskap. Mitt ämne, ämnesdidaktik i matematik, handlar om många olika saker, men det är hela tiden en relation till matematik och till undervisning det handlar om. Och ett av mina favoritseminarier är när man börjar med ett ganska enkelt problem. Det kan vara till exempel en vanlig integral, integralen för sinus x från 0 till 1. Så kan man bygga ut den och fundera på vad händer. Vad kan en elev som kan lösa den väldigt enkla integralen jämfört med om man sätter in en okänd integrationsgräns? Vad händer om man stoppar in det i ett program för dynamisk geometri eller en dynamisk programvara där man kan låta de här gränserna variera? Vad händer med lärandet då? Vad är det för skillnad på kunskap som eleverna får möjlighet att visa? Så att ämnesdidaktiken handlar dels om att ni får med er exempel som ni kan använda i undervisningen, men också att ni får teoretisera och försöka förstå i ett större sammanhang hur lärande går till och hur man kan se på kunskap i matematik.